Vårt sista replik, Ebba Busch. Och min enda. Det är många föräldrar som var ganska stolta idag därför att det är skolstart för väldigt många barn idag, men som nog blir lite oroliga över den här diskussionen, för det har två helt felaktiga ingångar. Den ena att den försöker överskyla det faktum att de fyra rödgröna partier inte har någon plan för de här 26 av 28 sämsta skolorna i landet som är kommunala och som inte klarar av att nå kunskapsresultaten. Att vi har 250 000 ungdomar som gått ur grundskolan utan godkända betyg på det sättet som behövs. Det andra är att den är storstadsfixerad. En tredjedel av alla elever i Stockholm går i en friskola. Men i Jönköping, i Kalmar, så är de siffrorna 6-7%. Och där är det andra förutsättningar. Det behövs en nationell skolpengsnorm till exempel. En tydligare statlig styrning som Johan Persson är inne på här till exempel. Men det handlar också om att ge tydligt besked om att nej, det blir inte bussning. Jag kommer aldrig ha en skolminister i en regering som vi stöttar, som tycker att Trollhättan gör det bra när man bussar elever till exempel. Och vi kommer värna närhetsprincipen. Där, Ebba Busch, måste vi dessvärre dra streck i den här debatten. Saker om skolpolitiken. Och vi måste återkomma till det ämnet i ett senare tillfälle. Vi måste tyvärr dra streck i debatten. Men alla måste där. Kanske hinna säga något på varje område. Så får vi se vad väljarna så småningom sätter för betyg på respektive partis skolpolitik.